Det väntar två spännande matcher den kommande veckan, Henrik. Hur ser ni på det som kommer skall? Nej, vi tar en match i taget. Det låter som en gammal klyscha, men det är tyvärr ett faktum att vi måste ta en match i taget. Vi vet om att det är en tuff match för oss här, även om vi spelar hemma. Det är ett lag som har gått väldigt bra första halvan av säsongen och väldigt, väldigt väl organiserade. Det är ett bra lag. Men givetvis så tror vi på det vi gör och förhoppningsvis kan vi störa dem i matchen imorgon. För helgen så var det nära 3 poäng kändes som. Vad kan ni, har ni tagit lärdom från den matchen till den kommande här? Ja, det har vi gjort. Jag tycker att vi framförallt de 2 sista målen vi släpper in, att vi kan göra det betydligt bättre än vad vi gjorde. Och det har vi pratat om i gruppen och tittat på video och analyserat vad vi måste göra bättre i de situationerna. Djurgården, som du var inne på, har gått väldigt bra i år. Vad har du för uppfattning om laget? Ja, men som jag sa tidigare, det är ett välorganiserat lag. När de ligger kompakt i sina block, spelar 4-4-2 som tränaren gillar att spela. Och han har fått dem dit här när han vill få dem. De ligger kompakt. När vi har tittat på bilder så är det ju... backlinje, mittfält och forward, och de ligger där och täcker av ytor, och det är svårt och det är trångt centralt, men givetvis så när man täpper till det så finns det andra ytor. Vilka nycklar blir viktiga för er imorgon? Jag gillar inte att prata om nycklar, alla använder det, men det gäller att veta vilken nyckel man ska använda också. För oss blir det viktigt som alltid i alla matcher vi spelar och kommer att spela i framtiden under mig som tränare, är att vi har ett passningstempo. Vi tror på den spelidén vi har och vi kommer att göra ett 100% arbete där ute. Det är det jag kräver från mina spelare, tycker jag har fått så här långt också, och det är den linjen vi ska fortsätta på. Hur ser det ut i laget inför matchen? Alltså, nu är ju skadelistan väldigt, väldigt liten. Vi har Emma Boateng som stukar foten inför Häckenmatchen här ute dagarna innan. Sen är det Mohammed och sen är det Emil Kraft. Sen är vi allihopa disponibla för uttagning i truppen.